Hej och varmt välkomna till Skogen och kapitalet. Idag så gästas jag av Oskar Lindström, analytiker på Danske Bank, och vi har Daniel McPhee, kollega till mig och aktieskribent på EFN. Ja. Vid min sida i vanlig ordning Ulf Aronsson, reporter på ATL, och jag heter Cecilia Adolfsson, jag är programledare och reporter på EFN, Ekonomikanalen. Idag så pratar vi om hur det går för de stora svenska skogsbolagen. I slutet av den här veckan så kommer de stora bolagens rapporter för tredje kvartalet. Oskar, vad tänker du? Vad är det vi kan vänta oss? Jag skulle vilja säga att förväntningarna är ganska lågt ställda både på tredje kvartalet och även på deras utsikter och hur de kommer att prata om fjärde kvartalet. Vi såg ju under andra kvartalet att det började okej. Och sen så gick det successivt neråt. Och det återspeglades också i hur bolagen kommunicerade så att säga, under andra kvartalet. Så vi hade en nedgång under andra kvartalet. Och nu så skulle jag säga att det vet alla om. Och sen så har vi kanske mer av en sidledes rörelse här under andra halvåret. Det är inte så att priser faller. Men de kryper neråt i vissa fall. Och kanske ligger still i något annat fall. Och så där. Så att jag skulle säga att det är lågt ställda förväntningar på Q3-rapporterna. Daniel, vad tänker du? Hur allvarligt är det? Nej, men det är väl inte särskilt allvarligt alls, tänker jag. Det beror lite på vilket bolag du tittar på. Men jag som mest tittar på SCA och Holmen skulle jag säga att det är klart att de har haft det lite tuffare. Lite som Oskar är inne på, kanske man ska prata mer om en normalisering. Det har ju varit några rekordår innan dess. Men det reflekteras ju också mycket i aktiekurserna. Jag som har med ett aktiemarknadsperspektiv då, som också Oskar har, skulle jag säga att det är mycket som är känt. Det är därför aktierna har gått ganska svagt och det är ju snacka om att det finns mycket framtid i de här aktierna, skulle jag säga. Men beskriv problemen då som branschen dras med. Om jag får börja. Ja, någonstans, vi hade ju ett fantastiskt år 2022. Och det var ju när det var den europeiska energikrisen. Och man glömmer ju lätt bort att de nordiska skogsbolagen, de är ju kanske de största energiproducenterna vi har på börsen. De producerar ju med cellulosan så att säga, så blir det ju massa och sen papper och kartong. Men av allt det andra som inte är cellulosa som finns i en trädstam med lignin och hemicellulosa, så gör man ju energi egentligen. Och jag tror SCA, vad producerar de? 11 terawattimmar energi varje år eller något sånt där. Så det är ju som ett litet kärnkraftverk. De tjänade väldigt mycket pengar när det var höga energipriser på kontinenten och relativt låga vedpriser i Sverige och i Norden. Vad vi har haft sedan dess är ju, dels har ju efterfrågan försvagats 2023 och sen inte egentligen återhämtat sig. Men vi har haft en situation där energipriserna på kontinenten har kommit ner samtidigt som vedpriserna här har gått upp. Så att förutsättningar för de här bolagen relativt konkurrenterna, och det är väldigt mycket det som sätter prisnivån, har ju försvagats. Och vi hoppades att 2024 skulle vara året då det blev en återhämtning, och det gick väl okej på börsen fram tills olympiaden i Paris var över och då bara släppte det. Sen hoppades man att 2025 är året, då har vi ingen inflation och lägre räntor och sen så någonstans redan i februari-mars så var det ju Trumps handelskrig och så dog det av. Man såg ju då att det blev lite bättre när de gjorde den här, vad var det, 3 månaders avtalet med kineserna om att inte införa de här astronomiska tullarna. Ja, men då stabiliserades massaterminen eller massapriserna. Så att jag skulle vilja säga att vi i det här läget har gått upp och det gått ner och sen har det gått upp och gått ner, och nu hoppas alla inte på andra halvåret utan det är 2026 som man tittar fram emot. Men Ulf, du är ju just när det gäller virkespriser så är den har ju du örnkoll på. Vad tänker du? Lite förvånad kanske. Man kände väl att de skulle vika i och med att det hade varit så lång ökning. Men om jag jämför tonläget kanske man ska säga från flera företag med de prissänkningar på virkes som jag har sett. Nu har vi så dålig statistik i Sverige på virkespriser så det är svårt att se exakt vad som händer där. Men min känsla är att det har varit mer varsel än virkesprissänkningar så att säga.
Men jag tycker man kan bara lägga till där, jag tycker Oskar beskriver det bra, men det man liksom glömmer kanske också att det här är ju inga unikt för skogssektorn. Det är ju liksom stora reala tillgångar, de har en viss del skulder, men liksom, det är ju räntor, inflation, och vi hade ju 10-15 år med både negativa och nollräntor länge. Och sen så steg de ju brant om man säger globalt också, inte bara i Sverige. Och sen nu börjar de ju falla, så att jag tycker ändå att liksom, det här är inget unikt för skogssektorn. Det är ju fastighetsbolag eller andra bolag med stora tillgångar, och jag menar att aktierna går svagt, det ska ju också själva aktien i sig och vad man är villig att betala för vinsterna komma ner. Och sen liksom, apropå liksom, lönsamhet och kanske virkespriser kommer ner etc. och varsel, jag menar det är ju, jag har också läst om varsel, men det är ju ganska kanske liksom några få som har gjort det, om jag får säga så. Och jag menar på aktiemarknaden i alla fall, och på många andra delar i världen skulle jag säga, så är det ju någonstans att de här bolagen ska göra så mycket vinst som möjligt, och det kan ju vara så att till och med ett varsel kan tolkas positivt på aktiemarknaden, så att man får skilja lite på vad som är bra för den enskilda individen och marknaden och liksom aktiemarknaden. Fast jag skulle säga att hittills så har ju de här varslerna snarare tolkats som att oj, det går dåligt. Ja. Och då kan jag tycka som aktieanalytiker, ja men det har det gjort i flera år nu, så att det här är ju bara, varsel är ju vad som händer när det går dåligt i flera år. Absolut. Och då är det ju de som har lägst marginaler som är mest squeezade som behöver varsla, och det är också precis det vi har sett. Men i Finland så är det Metsä Board, till viss del Stora Enso, och sen här i Sverige så är det Billerud som har varslat. Vi har inte sett varsel från SCA som har betydligt högre marginaler. Så att, jag tolkar inte de här varslen som att det nu helt plötsligt går dåligt, utan det här är, vad blir det, tredje året som det inte liksom blir bättre egentligen. Det är orsaken till varslen, och så säger man så här, men det är som vilket hushåll som helst liksom. Nu behöver vi skära i fasta kostnader. Och det är ju väldigt skillnad då, som är inne på att som jag tar SCA som har stor del av kedjan, det är liksom transport och energi och låg skuld så att säga, i relation till tillgångar och kassaflöden enligt mig då. Så kanske inte de har något problem eller behöver varsla. Sen finns det andra som sköter det mindre bra eller som har sämre kassaflöden på grund av en annan dynamik och kanske större problem med ökade inköpspriser eller dyrare transport som måste varsla. Så det är ju dels skillnad i liksom själva bolagen och sen själva aktierna, hur de värderas etc. Ja, men vad är det som skiljer de svenska skogsbolagen åt? Vad är det som skiljer sig rent förutsättningsmässigt? Alltså om vi tar SCA och Holmen, om vi tar de två då, så det är klart det beror lite på. Dels så har det ju SCA väldigt mycket mer skog. De är väl Europas största privata skogsägare. Holmen har lite mindre. Där finns också vattenkraft om jag inte är helt ute och cyklar här. Det har inte SCA till exempel. Och Holmen har mer papper som faktiskt används fortfarande idag. Och båda de här ska jag säga är väldigt lågt skuldsatta och har ju haft fantastiska resultat där liksom tidigare då har varit på rekordnivåer. Vi pratade lite om det innan jag och Oskar. Liksom, de har gjort ganska stora investeringar. SCA har gjort enormt stora investeringar de senaste åren. Ökat produktionsvolymerna och har fortfarande gjort mycket av det här med egna kassaflöden och därför har ganska låg skuld än idag trots det då. Så att det är ju nu de liksom vinsterna kommande år ska komma med ökade volymer skulle jag säga. Men det är också konjunkturberoende ska man komma ihåg apropå det vi pratade om tidigare att om det blir något svagare konjunktur då är det klart att de här också påverkas precis som ett liksom konsumentbolag eller ett fastighetsbolag eller vilket bolag som helst i en annan sektor. Jo, nämner SCA här som går bra och har gått i flera år. Ett skäl till det är ju att de hämtar det mesta av sin råvara från ett område i Sverige där prisen är lägre än i andra delar av Sverige. Så det som har förvånat mig lite är att det kanske virkespriserna inte har sjunkit mer än vad de har gjort. Vad finns det som liksom håller emot som gör att priserna fortfarande är väldigt höga? Alltså, jag tycker man kunde bli förvånad över att priserna nästan dubblades till att börja med. Och sen då liksom hur mycket de har fallit. Men som du sa här, statistiken i Sverige är ju så pass gammal så vi har inte riktigt sett det i statistiken. Nej. Och sen hör man spridda skurar om liksom, anekdotiska uppgifter om att det faller. Ja. Så jag vet inte hur mycket vedpriserna har fallit än så länge faktiskt. Och
Sen är det också så här, skogsbolagen köper upp liksom, vad kan det vara, ett halvår innan det liksom syns i resultatet. Så att jag tror det här med lägre vedpriser, det är ingenting som kommer att påverka eller synas i några resultat här nu under Q3 eller ens Q4, utan det är nog en 2026 story. Men det går i alla fall i rätt riktning jämfört med att det har gått i fel riktning i 3 år. Ja, för mina läsare i rätt riktning. Ja, men för skogsbolagen, om vi pratar ur deras perspektiv, absolut. Liksom, eftersom alla är nettoköpare. Jajamän. Sen är det så att man ändå inne och pratar om det här med skillnaden mellan SCA och Holmen och Billerud. Så de är ju ganska olika som bolag, även om produkterna kanske kan sägas alla liksom vara vedfiberbaserade och det är liksom papper av olika slag. Så precis som nämnde, Billerud har ingen skog, mera bruk, trots att det kanske liksom, att de har fler bruk, mindre maskiner, mera nischsegment. Och gjort stort förvärv i USA. Kostar mycket. Och sen så har vi Holmen som egentligen inte har gjort några stora investeringar på jag vet inte hur länge. Inte har avvecklat sin grafiska pappersverksamhet och hela tiden varit mer fokuserad på att extrautdelningar, återköp av egna aktier, så varit mer liksom fokuserad på att föra tillbaka pengarna till aktieägarna. Så kan man kontrastera det mot SCA som egentligen ända sedan splitten från Essity har återinvesterat sina nettokassaflöden. De har gett utdelningar, men utöver det så har man liksom använt pengarna till att renovera och expandera sin industrirörelse. Börjar ju med massabruket i Östrand. Vad var det? Någonstans 8 miljarder. En rad andra investeringar och nu så är det Obbola som man är klar med och det var ju 7,5 miljard som man har investerat där och ska rampa upp här nu de kommande åren. Men du har lite tankar eller funderingar kring Stora Enso och skogsinnehav? Ja, precis. De aviserade ju här i våras någon gång att de eventuellt ville knoppa av sin skog och de gjorde väl vad man kan säga en testballong med att sälja av 12%, där det slutade med att de själva fick köpa lite grann av de där 12%, men också en tysk investerare och var det Wallenius rederierna. Är det någon som kan förklara varför man gör det här och vilka för- och nackdelar det finns med att fortsätta ha det som en egen del inom företaget? Vet inte, jag är väl ingen Stora Enso-expert ska jag säga som tidigare, men generellt kan man väl säga att de har väl varit rätt pressade och för att banta belåning säljer man väl av delar som jag uppfattat i alla fall. Men det är åter tillbaka till att man har så olika förutsättningar. Som jag ser det ur ett investeringsperspektiv så vill man ju aldrig hamna i ett läge där man faktiskt ska behöva sälja tillgångar om man inte vill, så att säga. I min uppfattning i alla fall, att de var tvingade att göra det här för att minska skulder och att det inte går tillräckligt starkt som de vill. Och samma sak antar jag för att knoppa av och det man då brukar säga på börsbok synliggöra värden. Det vill säga att man kan få ut den här delen och visa vad det finns för värden i skogen. Jag vet inte om Oskar säger något annat. Men... Ja, dels är det ju det så att säga att de befinner sig i ett lite tajt läge och det kan vara bra. Men jag tycker man kan liksom ta ett steg eller ett par steg tillbaka till och med och bara konstatera att alla de 3 börsnoterade bolagen som äger mycket skog, SCA, Stora Enso och Holmen, har ju haft problem med att få aktiemarknaden att värdera den här skogen fullt ut. Jag skulle säga att ingen har kanske någonsin lyckats heller. Va? Och vi hade ju omvärderingen av skogen där 2019 som fick de här aktierna att ta ett rejält kliv uppåt. Men trots det så liksom värderas ju skogen beroende på hur man räknar till en rejäl rabatt mot bokfört värde. Så att det finns ju liksom ett värderingsgap och alla bolagen de jobbar ju med liksom informationskampanjer och tar med investerare ut i skogen och förklarar hur det funkar och att det här liksom försäljningen av de 12% i Sverige var väl ett sätt att försöka synliggöra det här värdet. Att titta, det går att sälja vår skog till bokfört värde. Folk är beredda att betala det. Men aktiemarknaden har ändå inte velat värdera skogen. Så men jag tror bokfört värde på skogen i SCA är 107. Nej, 155 kronor per aktie. Ja, per aktie. Ja, per aktie 155 kronor och aktien står i 120 någonting. Va? Så att det är klart att även om det finns lite skuld där, du får ju liksom hela industrirörelsen gratis som man säger så. Så att alla bolagen har ju ett problem med det här. Och jag tror att med
i Stora Enso, du har en ny vd, en ny CFO, man är kanske det mest liksom pressade bolaget aktiekursmässigt. Ja, då säger man så här, vet du vad, om aktiemarknaden inte är beredd att värdera skogen som en del av ett Stora Enso, ja, men då får vi lämna över det här skogen till aktieägarna. Och så får det bli ett separat bolag på börsen. Vi på Danske Bank, vi tror ju att det här kanske inte blir så långvarigt på börsen. För att det är ju inte säkert att ett särnoterat skogsbolag på börsen kommer att värderas till bokfört värde heller. Nej. Och i sådana fall så finns det ett värderingsgap kvar. Sen kan vi ju spekulera hur stort det här blir. Så att, och det där alla värderingsgap kommer ju någon i marknaden att försöka utnyttja, men det är arbitrage. Och så att det är inte helt osannolikt att det i slutändan säljs till institutionella investerare. För det har ju visat sig att det är de som är beredda att betala högst prislappar för det här. Och jag kan flika in det. Jag tycker man kan liksom vända och vrida på det här. Det här har varit diskussioner länge som Oskar är inne på. Men de har ju de här andra delarna som är papper och kartong och massa. Och man kan ju fundera på vad aktiemarknaden är beredd att betala för det. Det beror på vilken liksom ingång du har. Jag menar, om jag som Oskar justerar för skulderna som SCA har, uppskjutna skatter som de har och skogen, då har du ju vinstmultiplar på de här industridelarna som bara sprutar ut pengar som är 1, 2, 3 gånger vinsten kanske. Om jag tittar på ett annat industribolag som värderas till, om vi tar ett Atlas Copco, kanske värderas till 25 gånger vinsten. Så att det är ju ett otroligt lågt värderade industrirörelser, om man nu säger att vi utgår från att det bokförda värdet är korrekt. Sen tycker jag att diskussionen blir lite svår på så sätt att det här är enorma bestånd. Jag tror att jag kollade upp det, att det var 1800-talet i USA var det senaste gjordes det är den största affären som någonsin har gjort, så det är på 4 miljoner hektar. Och det är SCA och Holmenskog tillsammans. Så att jag menar, titta bara när Stora sålde sin skog nu. De går ihop flera tyska försäkringsbolag. De får behålla lite själva. Och vi hade precis en affär som blev bekräftad här när vi kom in i studion, där det var en ganska bra bit över bokfört värde. När Södra säljer skogen. Men det är också så att ta ett SCA, vad är det värt? Ja, på pappret är det värt det vi pratar om. Men om man inte ska sälja det, och det finns ju faktiskt ingen, vad jag vet i alla fall, köpare som kan köpa hela beståndet, har det någon betydelse? Alltså jag brukar säga så här, är man på börsen, då är man ju inte salu varje dag. Någonstans är det ju så att blir gapet för stort mellan vad folk anser är marknadsvärdet på tillgångarna och börsvärderingen, men då kommer det ju kliva in människor som försöker stänga det gapet, så att säga, göra arbitragevinster. Och det kan ju vara värt att bara påminnas om att när Essity skulle spinnas ut och så att säga man delade upp Essity och SCA, då var det ju rykten, om man får säga så, om ett bud på SCA, så att säga, på skogen och industrin. Så man skulle köpa ut det från börsen. Och vad jag minns så var det ju det var en private equity-firma och försäkringsbolag som stod bakom det här. Så att det är klart att private equity hade väl tagit industrin och försäkringsbolaget rimligen skogen. Så att man kan säga att de kommer aldrig vilja sälja. SCAs ledning kommer aldrig vilja sälja skogen, och Holmens ledning kommer aldrig vilja sälja skogen, men det betyder inte alltid de som bestämmer i slutändan. Och blir gapet för stort så kan ju någon försöka kliva in. Sen är det inte så lätt när du har huvudägare som kanske säger att men vi tänker inte sälja. Men jag tänkte när Oskar pratade om svårighet att synliggöra värdet i skogen. Man skulle ju kunna vända på det då och säga att skogen är övervärderad och möjligtvis då stödja sig mot övergången från när de gick över till marknadsvärdering och skogen plötsligt dubblerades i värde. Men mot det talar ju att till exempel Södra nu, som sålde sin skog i Baltikum. Men vi har även haft tidigare stora skogsaffärer, Stora Ensos 12% här. De är ju åtminstone nära och över bokförda värden. Så att det verkar ju som att det finns köpare till bokförda värden. Och det är institutionella köpare. Ja. Och det är väl det som var min poäng, att börsen har inte varit beredda hittills att värdera skogen till bokfört värde. Institutionellt kapital
är det. Och det kan finnas alla möjliga anledningar till det. Men klart, är det försäkringsbolag så kanske du har en 100-års horisont på ett annat sätt än vad aktieinvesterare har. Och det kan man ju säga men det är åter tillbaka om man tittar på vanliga kommersiella fastighetsbolag på aktiemarknaden. De värderas ju till 30, 40, 50% lägre än vad de bokförda värdena raderar skulderna också. Så att jag tror aldrig man ska tro att aktiemarknaden är något form av facit. SCA och Holmen och alla de här, det är ju ganska, oavsett med sådana stora bestånd så blir det väldigt teoretiskt, och det är ju bara för att så här ser det ut med den här diskonteringsräntan, värderar skogen så här. Sen är det upp till aktiemarknadens aktörer att då liksom, vad ska vi betala framåt? Vad jag vill att betala baserat på de här värdena som är redovisade och de här vinsterna som de har i de andra rörelsedelarna. Och att aktiemarknaden skulle vara något facit, och det är som Oskar säger, då kommer ett gap och till slut så är ju priset vad någon är beredd att betala. Och om det är liksom på en bank att en privatperson köper aktier, eller att det är ett riskkapitalbolag eller någon annan aktör som väljer att köpa upp det, ja då är det ju marknadspriset. Och jag menar, det här är ju ingenting som skogsbolagen på börsen i alla fall på något sätt döljer, utan det står ju där, och om man tycker att det är värt mindre, ja då får man väl tycka det på något sätt. Och det tycker ju uppenbarligen aktiemarknaden. Och om det är för att man lägger lägre multiplar på industri, alltså värderingsmultiplar på industrirörelsen, eller om man är skeptisk till värdet på skogen, ja det kan man ju bara liksom spekulera kring. Och det tycker jag också är lite kanske typiskt aktiemarknaden från vårt perspektiv, att när det kommer en stor affär, som titta vad som hände med när Stora Enso sålde sin del av skogen, och det var väl till bokfört värde om jag minns rätt runt där. Då går till initialt så steg ju både SCA och Holmen på aktiemarknaden. Men om du tar i en liksom annan värld så kanske man skulle kunna tänka, om vi jämför med bostadsmarknaden, jag menar hur många köpare finns det för så stora bestånd? Och alternativt lika så har det ju försvunnit en köpare med den kapaciteten. Och så ser vi att aktierna faller tillbaka. Det kan ju vara lite andra delar, men liksom, det är ju samma, det här beståndet som såldes nu för, vad var det, 25% över bokfört värde som Södra säljer. Ja, just där och då, Inka, vet vi har väl otroligt mycket tillgångar, är väldigt intresserade av att säkert parera inflationen, tycker att det är bra tillgångar som växer med tiden, och då är de beredda att betala den prislappen för just den delen. Men det kanske man inte kan applicera på ett skogsbestånd som är 10 gånger så stort. För jag menar, återigen, finns det ingen köpare, ja då är det väl värdet 0 kanske. Tack, vi rör oss vidare lite. Jag tänkte på EU. Hur påverkar det svensk skogsindustri? Den förra kommissionen tog så EU flera beslut som påverkar skogen. Så hur påverkar det? Jag har sett en graf som, det var inte jag som satt ihop den, det var någon som visade mig på, typ, från någon industriorganisation hur mycket lagstiftning som EU genererat inom skogen. Och det var ju någonstans här, var det 2015 eller någonting som det bara exploderade. Och det var tydligen då man flyttade skogsfrågorna från liksom jordbruksdepartement, från att vara en jordbruksfråga till att bli en klimatfråga ur EU-kommissionens perspektiv. Nu har inte de liksom kompetens för eller de har inte rätt att bestämma över skogspolitiken. Men de har tagit sig den rätten via att liksom göra det till en miljöfråga. Och det gav ju upphov till den här liksom explosionen av ny lagstiftning. Nu känns det ju som att den nuvarande kommissionen kanske har insett att liksom, vi kan inte göra Europa till en grön park och ingenting annat. Och tagit ett steg eller ett par steg tillbaka. Men jag vet inte riktigt vad som har skett liksom, vad gäller skogspolitiken egentligen, rent konkret från EUs sida. Nej, så vet jag inga konkreta beslut, och i Sverige håller vi fortfarande, vi har ju inte implementerat alla av de tidigare kommissionens beslut. Så att, Men Oskar, du är lite inne på att man kanske inte kan ha samma tillväxtmodeller längre. Vad är det du tänker på? Jag är inte en jägmästare som kan alla de här tillväxtplanerna som kommer från Skogsstyrelsen, men man får ju en känsla av att med de höga vedpriserna är väl ett exempel på det, att det är svårt att öka uttagen ur svensk skog, alltså att öka avverkningen ur den svenska skogen. Det kommer kanske gå att göra lite grann på marginalen på olika platser, och för kanske enskilda skogsägare kan öka därför att deras skogar är skötta på ett annorlunda sätt. Men om vi tittar liksom totalt sett i
i Sverige och kanske egentligen i Norden så finns det liksom inte något stort utrymme att öka avverkningen. Och min liksom tanke är att den här industrin har ju haft en tillväxtmodell som har byggt på att vi bygger ut kapaciteten, producerar fler ton, sågar fler kubikmeter och så kan vi liksom tjäna mera pengar på det viset. Men om det inte finns någon mer vedråvara, då funkar ju inte den tillväxtmodellen. Och kanske om jag hade gått tillbaka några år och frågat mig, men vad ska de då växa av? Energi då var ju den stora liksom hoppet. Att man skulle kunna investera i att använda den delen av stocken som inte går till pappersmassa så att säga och göra ännu mer av den här energin som man producerar. Jag nämnde att SCA då producerar 11 terawattimmar, men det är ju mest liksom gas och att man skulle göra mer av det som kanske en del har satsat på, som är de här biobränslena eller biodrivmedel rent specifikt och gröna kemikalier och sådär. Men det har ju liksom lite grann inte blivit av eller kanske inte gått så bra som man hade hoppats. Så att jag skulle säga att nu är liksom entusiasmen kring biodrivmedel är betydligt lägre än vad den var för ett antal år sedan. Så att jag tror inte att bolagen kommer att stoppa in en massa miljarder liksom på att bli biodrivmedelstillverkare. Men jag tänkte på SCA och Holmen planerade för ett stort sågverk i Rundvik i Nordmaling som inte blev av. Är det här någonting på en del av konsekvenserna? Det var nog inte den enda faktorn bakom att det här sågverket inte blev av. Men vad jag förstått så var det väl i alla fall en faktor till att det inte blev av. Att man kände att höga timmerpriser helt enkelt och kanske svår balans i just den regionen. Men kanske du har bättre koll på. Jag har redan glömt detaljerna runt det. Men du har helt rätt i att det blev, men jag tror att det var råvarufrågan mycket. Att man kanske hade svårt att se att det fanns tillräckligt med råvara för en så stor såg. Ja. Och jag tycker det finns ett annat exempel. Billerud. Istället för att bygga ut så köpte man i USA. Ja, men det är ett exempel på att hade det gått upp för dem att bygga ut sin kartongkapacitet väsentligt utan att nalla från andra maskiner man har. Nej, och därför valde man inte bara det som spelar in, men det var nog en faktor bakom att man valde att expandera i USA istället för att bygga ut kapacitet i Sverige. Så jag tycker att liksom vi ser några få exempel på liksom vad den här vedbristen leder till på olika håll och kanter. Samtidigt har vi exempel på motsatsen, jag på att säga, inom sågverkssektorn att Canfor valde att köpa Vida. Där angav ju de som skäl att Vidas område fanns det bra råvarutillgång och då jämförde de med totalt utslagna, höll jag på att säga, kanadensiska skogen efter barkborreangrepp där. Exakt, så att det är ju jämfört med Kanada som är en, jag ska inte säga katastrof, men kanske snudd på katastrofsituation. Och det kanske kan vara, tycker jag, liksom ett exempel på, eller ett avskräckande exempel på vad som kan hända om man liksom för en politik där man stadigt så att säga, ska minska avverkningen. Men då slutar ju företag att investera för att vet man inte att man kan få ved om 10, 20, 30 år. Men då gör man inte den där expansionsinvesteringen eller återinvesteringen i verksamheten. Och så faller konkurrenskraften lite grann och så faller vinsterna och så till slut så börjar man lägga ner och det är ju vad som sker i Kanada. Så att det var ju de investerade i Sverige för att det var inte lika illa som British Columbia. Det är väl så jag tolkar det. Men skogsbolagens börskurser då, hur påverkas de av det här? Vi pratar om CO2 och tysk stålindustri. Har du lite tankar kring? Jag vet inte om det direkt driver börskurserna så här på kort sikt. Men det finns jättemånga olika aspekter på det här med CO2. Å ena sidan så är ju att producera papper i Norden är ju liksom mest CO2-utsläppseffektiva man kan göra. Givet att vi använder veden för att producera energin. Så det är liksom jag tänkte just att EU... Ja, men sen har du det här med liksom att EU vill minska sina CO2-utsläpp och så hade man tänkt sig att alla industrier skulle delta och så visar sig. Och nu överdriver jag lite grann så här. Oj vad jobbigt det blev för tysk stålindustri. Men vet du vad? Vi kanske lättar på kraven på tysk stålindustri och så det finns några uppe i norr som inte brukar bråka så mycket.
kanske Sverige och Finland kan binda lite mera skog, eller lite mera CO2 i sin skog och kanske avverka lite mindre. Ja, men det är långt borta. Och, ja. Jag tycker det är viktigt att lägga till när man pratar börskurser. Det är liksom precis som att liksom, de lever ju inte i ett vakuum, inte heller aktiemarknaden. Så ska man ju komma ihåg att när räntorna var minus, när liksom likviditeten var god, när liksom dels och vi hade rekordvinster, ja men då drevs ju aktierna upp till nästan vansinniga nivåer. Jag tror att SCA var över 220 kronor. Så att då har du liksom både den operativa utvecklingen och värderingen på aktien på högsta nivåerna. Så att nu kanske man snarare, även fast det är en halvering från de nivåerna vi har sett på börskurserna, om du mäter från den perioden, så kanske det är snarare ganska sunt att du har fått en lägre multipel på lite lägre vinster, och det är en halvering. Och sen nu får vi blicka framåt då, så att det glömmer man ofta. Jag menar, när du var inne på SCT och SCA, då delades SCA ut, jag tror att det var kursen runt 60-65 kronor och idag står den i 120, så att med utdelning så har du säkert mer än dubblat pengarna på relativt låg tid eller kort tid, och vad jag skulle säga väldigt låg risk. Så att jag tror att det är fortfarande, man måste hela tiden komma ihåg vad mäter vi ifrån och liksom skilja på det operativa och själva aktiekurserna med sentimentet på aktiemarknaden när räntorna var låga och det gick inte att hitta avkastning någonstans. Det var ju skyhögt, och det gäller ju återigen inte bara skogsbolagen. När aktiekurserna stod som högst där, du nämnde var det någonstans 220 för SCA, det var väl under 2023? Ja, det kanske, för jag tror faktiskt att det var 22-23, så det var väl liksom inte det var nog inte så mycket räntan, tror jag, som att det var rekordvinster, och det hade ju att göra med de här energikrisen i Europa. Absolut, men jag tror till och med att det var 2023 då faktiskt Skogsholmen och SCA riktigt svagt första halvåret på aktiemarknaden, var ner 30-35% och Stockholmsbörsen var upp då. Ja, förlåt, 2022 menar jag. 2022, absolut. För då kommer de här rekordvinsterna 2021 och så med sista kvartalet 21 publiceras ju första kvartalet 2022. Så att, men jag menar mer liksom, om vi tar pandemin, corona, låga räntor, mycket likviditet, så har ju liksom, det gäller ju som, återigen, det gäller fastighetsbolag, det gäller också rörelsedrivna industribolag, det gäller det mesta, att du hade extremt höga multiplar, alltså värderingar, samtidigt som de tjänar väldigt mycket pengar. Och de kombinerat, mäter du från den punkten, då är det mesta har gått väldigt dåligt på aktiemarknaden. Nu börjar det korrigera, för det har gått lite längre tid och vi börjar se räntorna faller och inflationen liksom är mindre problem än tidigare. Så att, men hela tiden måste man ju komma ihåg vad mäter vi ifrån och ja, det är väl egentligen det jag skulle säga. Ni kan ju höja börskurserna som ett rinnande vatten, det kan inte jag riktigt, men en del i mitt jobb är att försöka kanske översätta det där till vad innebär det här för skogsägare. Vi har nämnt då att Stora Enso vill kanske eventuellt knoppa av sin skog för att förbättra siffrorna. Det är lite dåligt tecken eftersom det är Stora Enso som köper skogsägarnas ved. Man vill ju gärna att då Stora Enso ska må bra och kunna fortsätta köpa veden. Samtidigt, positivt tecken är ju då att det finns någon som vill köpa Södras skog i Baltikum för 8 miljarder. Så är det uppenbarligen någon som tror på skogen. Vad tänker ni själva om de här företagen, skogsbolagen i Sverige på längre sikt? Alltså jag tror att om man tar Inka då, som är IKEA-delen, om man sitter på enormt mycket likviditet utan att jag kan deras balansräkning, men man ska komma ihåg att det här är reala tillgångar, det vill säga att någonstans så parerar det en del av inflationen. Så att om du har 2-3% inflation och så sitter du med likvida medel antingen på ditt egna privata bankkonto eller i ett företag, så är det klart att du tappar köpkraft för varje år som går. Och då anses ju skogen vara liksom en real tillgång som både parerar inflationen och över tid växer. Kanske inte lika fort som ett Microsoft eller ett Nvidia, men i alla fall liksom tillräckligt mycket för att passa vissa typer av köpare. Vi har ju Roger Akelius har säkert samma tankar och långsiktigt, för att svara på frågan, tror jag absolut att liksom den stora liksom bilden är att det kommer fortsätta i den riktningen, att det är överlag bra tillgångar, genererar lite kassaflöden, växer av sig självt.
Och liksom med de här så lågt skuldsatta som både Holmen och SCA är och de här värderingarna, så tror jag ändå att det blir bra. Alltså, jag tänker ju liksom att skogen är ju bara värt någonting om det finns, eller bara värt, men det är ju värt någonting utefter om det finns en industri som efterfrågar dess produkter. Ja. Och priset som den industrin har råd att betala för vedråvaran. Det har ju att göra med hur konkurrenskraftig och så att säga välinvesterad är den industrin. Då ska vi komma ihåg att vi har haft en 7-årsperiod bakom oss här av liksom enorma investeringar i svensk skogsindustri. I allt ifrån liksom pappersmassa på linersidan och även lite grann i sågverk. Och även om den kanske stora liksom investeringsboomen är över och vi kommer in i en lite lugnare period här framöver, så tycker jag att det är liksom ett tecken på att det är ett väldigt bra tecken för skogsägare. Och det är väl kanske en av anledningarna till att vedpriserna dubblades i princip i slutet av den här investeringsboomen. Liksom. Vi pratar lite om intresset från utländsk intresse för svenska företag. Det har ju flera exempel som har blivit uppköpta. Karl Edin, Vida, Siljan, Bergqvist med flera. Och jag tänkte på, finns det fler svenska skogsbolag som kan vara uppköpskandidater? Och vad skulle det innebära för Sverige? Ja, alltså om vi pratar om de här liksom stora börsnoterade bolagen, så är det väl så att med 2 av dem har väldigt starka huvudägare, SCA och Holmen, som mig veterligen inte har liksom visat något intresse av att sälja. Sen måste det också, vem skulle i sådana fall köpa? Och vi har ju sett, vad som har varit en intressant trend här, det är ju brasilianska massaproducenter som tjänar med väldigt höga marginaler, med kring, jag sa att jag inte skulle säga ordet EBITDA, men rörelseresultat före avskrivningar, någon slags proxy för kassaflöden. De hade alltså marginaler på den nivån på kring eller till och med över 50%, så att de är otroligt lönsamma. Och då kan vi säga som en referens liksom, kanske att de svenska skogsbolagens industrirörelse ligger någonstans mellan 10 och 15, om det är lite mitten av konjunkturen om man säger så. Så att det är ju väldigt höga marginaler, och de har de senaste åren använt en del av sina överskott till att, så att säga, köpa in sig nedströms i förpackningsföretag i USA. Vi såg en massa producenter som köpte Essities tissuerörelse i Kina. Vi har sett hur Suzano, den största massaproducenten, köpte Kimberly-Clark då, som en konkurrent till Essity, köpte in sig 50% av deras mjukpappersverksamhet här i Europa. Så att liksom, de här flyttar framåt, och det är klart att de kanske skulle vara intresserade av att köpa även nordisk skogsindustri. Jag tror inte att de är så intresserade av att köpa nordisk skog dock. För de har ju sina egna plantager så att säga. Så att det är nog mer på industrisidan. Så det skulle ju vara något av de bolagen som inte har en massa skog. Och i Sverige så är väl det Billerud. I Finland skulle det vara då kanske ett Stora Enso efter att de har sålt av. Men jag säger inte att vi ska vänta oss några bud eller någonting här. Nej, men jag tror likadant. Sen ska man ju komma ihåg att det redan idag finns ganska mycket utländska ägare i de här bolagen. Alltså eftersom att de är börsnoterade så är det bara fritt fram. Nu vet jag inte hur det har rört sig senaste tiden, men jag menar BlackRock är bara som ett exempel. Nu kanske det är också via instrument, det vill säga att det är privatpersoner som köper fonder, så att de köper egentligen blint. Men jag menar, tittar man i ägande på de här, både SCA och Holmen, så finns det en relevant del utländskt ägande redan idag. Sen om de köper ut alltid tror jag inte. Och Billeruds stora ägare är ju en utlänning också. Så att, sen länge tillbaka ska sägas då. Ja, nu vi sätter punkt där för idag. Tack Oskar Lindström, Daniel McPhee, Ulf Aronsson. Tack. Cecilia Adolfsson heter jag. Tack. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.